förenklotricken, vi kan börja med A. Då har vi 5 multiplicerat med A, så tar med 2B. Och därmed 2 multiplicerat med 3B, så tar med 2A i parentes. Då multiplicerar vi 5 i båda termer. Så har vi 5A, så tar med 10B. Och 2an med båda termer inuti parentesen. Och därmed 6B, så tar med 4A. Så har vi 5A, så tar vi 4A, är det ju A. Negativ 10B, och därmed 6B är negativ 4B. Tar en annan penna, därför att det är lite krångligt nu. B. Så. Då har vi 5X multiplicerat 2I, så tar vi 1 i parentes. Och därmed 3I multiplicerat med X, och därmed 1. Ja, 2 till och med. Och därmed 5x. Jag ringer in 5x, därför att vi multiplicerar in till båda termer då. Så har vi 10xy, så tar vi 5x. Det är samma här. Jag ringer in 3y. Så har vi, och därmed 3xy. Och därmed 6y. Och sen är det med 5x. Negativ 5x och positiv 5x blir en 0. Då har vi 13xy, är det med 6y. Inte xy, 6y. C. Jag tar kanske här nere. Så. C. Jag skriver av i alla fall, så är det 2z. Multiplicera med 3i, och därmed 1 i parentes. Subtra med i, multiplicera med 4z, och därmed 5, jag skulle ha tagit blå. Subtra med 2z, det förtjänar det. Så vi multiplicerar in 2z, så har vi 6iz, och därmed 2z, och sen den här nu då. Det är minus före, så vi måste multiplicera in negativ i till båda. Så negativ 4iz, subtraherar med 5i. Jag tror det var 4. 5i. Subtraherar med 2z. Så 2z och negativ 2z är 0. Då har vi 6iz, subtraherar med 4iz är ju 2iz. Och sen subtraherar med 5.